Ja. Det är en julfilm. Och vad tror du säger då? Så fina affärer. Han har nu köpt nya gryta, va? Mer ögonen. Det är djupet i ögonen. Och så uppfram det. Håller på att dokumentera mig. Och så lite helvild på allting. Men, varför man andas innan? Han kommer jag bort till oss, sa ju. Vilka man riker utanför Kyrkistan. Ja då, jag kan gå på skolan. Det är bra med det. Det blir ju ny för fan. Det försvinner ju i alla fall. Du har ju mer kvar där. Hur ska du få din jävla gubbe? Stora filar. Ja, det blir större. Med sådana här stora. Ja, det kanske bättre. Ja, slippa höjd. Ska vi hämta in det? Det blir ju ny faktiskt. Ska jag få bort det? Var det du som fyllde på efter mannen? Ja, men nu är jag på